I senaste avsnittet av SVTs program 30 minuter medverkar socialdemokraten och tidigare finansministern Mikael Damberg. Och där ger han bland annat förklaringar på varför antisemitismen ökat i Sverige. Dick Eriksson, kan du berätta lite mer om vad som framkommer i den här intervjun? Jo, nej, men han får ju flera frågor då om varför det har blivit så att väldigt många judar i Sverige känner ökad oro och rädsla och att vi har fått mer utav våldsförhärligande propaganda. Man har kört och tutat i bilar där man har jublat över att man har bestialiskt mördat 1200 civila israeler. Och han försöker förklara det där då, eller bortförklara kanske man ska säga. Och så kommer programledaren särskilt in på Malmö, och där kan vi väl se ett litet klipp. Mm. De har stora utmaningar och då har de jobbat systematiskt med den frågan, och det tycker jag är seriöst. Och vad är din slutsats då, att det ändå inte har funkat bättre? Nej, men det är ju en befolkning som har sin ursprung i den här konfliktregionen. Och då betyder det att en del människor som också bor där har kanske sina släktingar som har kanske erfarenheter själv av ockupationen, av också våld i regionen. Och det kanske också man bär med sig i diskussionen i den svenska kontexten. Och det är därför vi har valt att satsa extra mycket på Malmö, eftersom de har den typen av... Det låter på det som ni kunde inte ha gjort mer. Nej, jag tycker bara att peka gärna på någon stad som har gjort mer. Ja, alltså det jag tycker det här klippet visar är ju att han här mer eller mindre erkänner att invandringen av vissa grupper har medfört eller förklarar varför det finns rasism. Normalt sett så brukar de ju anklaga svenskar för att stå för rasismen, att vita är rasister mot invandrare. Ja, jag tänkte precis säga det. Det här är väl inte direkt något som går i linje med vad Socialdemokraterna har sagt i den här frågan tidigare. Nej, det här är... Jag tror inte han tänker på det ens en gång. Att här avslöjar han det att det är invandrargrupper som står för rasism i Sverige. Menar du att det här är någonting som Socialdemokraterna egentligen alltid innerst inne har tänkt? Eller vad tror du den här skiftningen... Ja, nej, men det är det att Socialdemokraterna är pressade nu. Alltså, man har ju... I och med att Hamas har använt sånt bestialiskt våld mot barn och kvinnor och äldre, så är det svårt för socialdemokrater att försvara den palestinska saken som man i vänstersammanhang har varit så flitig med att hålla ihop om. Nu, för då har man bara sett palestinier som offer för de elaka israelerna. Och nu visar det sig att de är oerhört brutala från den palestinska sidan, och då blir det väldigt svårt för socialdemokraterna och hantera detta. Mm. Men hur kommenterar han då de partimedlemmar som har blivit påkomna med rasism? Ja, alltså det här de hela tiden slirar. Vi hörde Magdalena Andersson slira i riksdagen, och han slirar det här genom att säga att de som påvisas med rasism åker ur Socialdemokraterna, sa han. Men det stämmer ju inte. Man ropade och sjöng krossa sionismen i första majtåg för några år sedan. Och det fanns bildbevis där. Man såg vilka det var som var med och sjöng där. De är, vad jag vet, inte uteslutna. Mm. Så att det här har man hela tiden skylt över och hävdat att det är inte så farligt, det är inte så illa. Men som sagt, i det här klippet vi såg nu, där erkänner Damberg att invandrargrupper bär med sig rasism från sina hemländer. Mm. Tror du att det här kommer få fäste inom Socialdemokraterna då? Ja, de måste ju hantera detta. Och i synnerhet nu när det bär också mera öppet och visas det förakt och det hat vissa grupper har mot andra etniska grupper, så blir det ett allvarligt problem för Socialdemokraterna. Man kan inte pressa ner det under ytan längre. Mm. Har du sett om det varit några reaktioner på det här som Damberg påstår? Nej, det har jag inte, och ingen har väl gjort den här analysen som jag gör nu, va? Men det får ju tittarna avgöra själva. Alltså, jag tycker att Damberg här medger att människor som kommer från andra länder har tagit med sig sina motsättningar och sin rasism till Sverige. Och det är precis det som alltid har varit min uppfattning, att det svenska folket, och det har ju internationella studier visat, är ett av de minst rasistiska i världen. Ändå beskylls svenska folket hela tiden för en massa rasism. Men den rasismen är många gånger då hämtad genom import av stora grupper invandrare. Hur går det här ihop med
Magdalena Anderssons tårar häromdagen? Nej, inte väl. Det är också ett sätt att smita undan, och det är det läget sossarna är nu, att de försöker smita undan de här frågorna. Men det går ju inte att göra det längre i takt med att det också blottläggs hur brutala de här islamistiska krafterna är. Skulle du säga att Dambergs uttalande i den här intervjun tyder på en viss splittring inom partiet? Ja, han försöker väl egentligen lägga en våt filt över diskussionen, va? Liksom att de vill inte diskutera det här. Men som sagt, jag tror inte de kommer att komma undan det. De här undanflykterna och nu halvkvävda orden kommer inte att räcka. Samtidigt så är det ju också en enorm vändning det här, som man säger. Jo, nej, men jag tror att vi... Det många har pekat på är ju att polariseringen ökar här och att känslosvallen blir större och större. Och det är ju aldrig bra, va? Men samtidigt så är det så att nu kommer det fram vilka det är som är initiativtagare till våldet. Det var Hamas och palestinierna som anföll civila israeler. De hade inte behövt att göra det. Det finns ingen anledning att gå på en musikfestival. Alltså, så här blir det nu mera uppenbart vilka det är som bär på ett stort våldskapital och använder det på ett fruktansvärt sätt. Tack Dick Eriksson för att du svarade på mina frågor, och tack för att ni tittar på Riks.